Just. Så är det hörnan och så är det mjukt framåt. Och minskar upp lite grann med örontopparna. Lite mer fram med näsan. Så ja. Japp. Härligt. Bra ridet. En lång sida framåt med näsan där framme. Rulla på. Det är bra. Superrak. Framåt. Japp, sätter tillbaks. Ja, jätteduktigt. Framåt. Och minskar igen. Bra, Margret. Passar du på att korta tyglarna. Händerna framför dig. Och ja, superfin. Så, ja, yttersida med dig. Bra. Ja, duktigt.